Ja, ibland ska man inte tänka för mycket. Som det här experimentet där man delar in människor i två grupper. Tänkare, icke-tänkare. Bägge skulle titta på affischer. En tavla av Monet, gulliga katter. Icke-tänkarna skulle snabbt betygsätta mellan 1 och 9 medan tänkarna skulle rationalisera sina val, motivera det och tänka efter verkligen varför gillar du det här eller det här. Sen fick de ta med sig sin favorit hem. 95% av icke-tänkarna valde Monet. 50% av tänkarna gick hem med gulliga katter. 2 veckor senare ringde forskarna och frågade: hur nöjd är du med ditt val? Gissa vilka som var mest nöjda med sin affisch. De som valde Monet. Är det något speciellt med en annans konst som håller i längden? Och det är ett exempel på magkänslans intelligens.